Skriv i potensform. Vi ska börja med A. Så har vi 4 multiplicerat med 4 multiplicerat med 4. Det blir 4 upphöjt till 3. Sen har vi 7 multiplicerat med sig själv 4 gånger. Så 7 upphöjt till 4. Sen har vi den här x upphöjt till 2. Och den här, vi har redan 4. Och sen har vi 2 till. Så har vi 5 upphöjt till 6.